Jaha, här går man in på YouTube och ser direkt att först kollar jag på Jonas Livros och sen Rask då. Och så ser man en video där Anis Don Demina håller på och skickar snusk eller snuska sig till barn. Men fan, det där är ju helt knas. Helt knas. Först och främst dock, det som är mest intressant är när den här videon har skickats. Var det 5 år sedan? Ja, då kan man nog släppa det alltså, om det är 5 år sedan. Jag menar, då är det 2015. Det kan man skrapa undan, men om det har hänt detta år, då är det ganska stora problem för Mr. Don Demina. För det här är grovt. Oavsett om det är på ett skämt, om det är en fyllegrej, vilket jag inte tror, för det var liksom ljus där och nej. Och att det skulle vara fake, det tror jag verkligen inte, för det är hans röst och man ser han på själva filmen. Så jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men det här är ju helt, alltså det här är helt, det här är helt sjukt faktiskt. Det här trodde jag aldrig om Alice, men ja, alltså jag vet inte syftet, vad som var med syftet med att han skickar det här. Liksom folk, nu för tiden, folk sparar och liksom har som bevismaterial efteråt om de liksom, om vill läcka. Så att, men jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men jag tycker det bara är jävligt konstigt att det här dyker upp just nu. Och det tyder på att det inte är gammalt, för då tror jag att det skulle kommit upp för länge sedan. Jag tror att det här är gjort det här året, så att det är ju liksom jävligt skumt. Det här är inte bra alls för Anis. Så att det som jag vill ha ut av den här videon är att Mr. Shurda ska ge svar på tal. Kanske ett Instagram-inlägg eller YouTube-video liksom. Och berätta. Och vad var syftet? Och liksom ställa svar på frågorna som folk undrar nu. För det här är, jag har sett många som har skrivit att de har tappat respekten för Anis och liksom, de inte trodde det här. Så det här är, ja, det här måste liksom lösas. Jag tror inte det går att sopa undan mattan liksom. För det här kommer ju spridas såklart, det är ingen snack om saken. För Rask har över 100 000, Jonas Livros kanske 17, 18, jag vet inte riktigt. Så det här kommer ju, folk kommer ju se det här. Folk slutar skolan nu och kommer liksom kolla. Så att det, hade jag varit Anis liksom, då hade jag gått ut på en video eller Instagram och liksom ställt svar på tal liksom och berättat. Jag hade liksom inte väntat länge på det här. Det här är knas. Det här kan ställa till med problem, större problem än vad man kan tro. För det här är väldigt allvarligt att man skickar sånt till små snorungar liksom. Så att vi får se vad som händer, vi får se. Videon finns såklart på Jonas Livros och Rasks kanal. Så in och checka det så ni ser vad det handlar om liksom. Men vi får väl höras då och hallå.